För partiledarintervjun i Nyhetsmorgon igår var det Annie Lööf som var först ut. Alla får lika lång tid. Och han som är här idag är en 55-årig pappa från Degerfors med en förkärlek till ordvitsar och löpning. Riksdagsman sedan 23 år och den längst sittande socialministern i svensk historia. Idag är han dock här i egenskap av Kristdemokraternas partiledare. God morgon och välkommen, Göran Hägglund. God morgon, god morgon. Mycket trevligt att ha dig här. Jätteroligt att få vara här. De allra flesta, självklart, som tittar på vårt program inleder ju sin dag tillsammans med oss på olika sätt. Och vi vill ha lite saker som kännetecknar din morgon den här tiden på dygnen. Vilka är de? Allt för tidig uppstigning, oavsett tid. Jag är inte morgonmänniska utan vill gärna ha gott om tid på morgnar, men dröjer mig kvar i sängen så länge det någonsin går för att sen med vansinnesfart ofta ge mig av. Men tyvärr så är min tillvaro så att det blir åtminstone ett par dagar i veckan då jag måste gå upp riktigt, riktigt tidigt beroende på resor. Och det där ställer ju till tillvaron. Men jag uppskattar mycket om det är en lördag morgon, en söndag morgon när man kan gå upp i lite lugn och ro och få ägna tid åt frukost. Har du alltid varit morgontrött? Jag vet inte. Förmodligen var det väl inte så när jag var barn, men i alla fall i vuxen ålder så... Jag hoppas att jag ska växa ifrån den någon gång, men det dröjer uppenbarligen. Ge några år till. Gröt! Ja. Med lingonsylt, om jag har förstått rätt. Ja. Varför då? Därför att dels det är gott, och dels så står jag mig på det fram till lunchen. Och för min del så, alltså jag dricker kaffe, men jag äter aldrig bullar, kakor eller någonting sånt där. Utan jag vill kunna stå mig från frukosten till lunchen, och jag är ingen fikamänniska. Vilken karaktär! Har man ingen karaktär så får man hålla sig med bestämda regler. Och en sån regel är att jag inte fika eller använder fikabröd. Och regel är att det ska vara lingonsylt på gröten, annars är det inte lika... Alltså det är naturligtvis alldeles fantastiskt om man har till exempel färska blåbär. Det är underbart gott. Gröten får man gärna variera med lite olika nötter till exempel, eller torkade frukter eller så att man får lite variation, för att samma gröt varje dag året runt. Det är ganska konservativt. Ja, fast då varierar ju, som jag sa. Jag tänkte använda de två orden nu. Konservativt och progressivt. Om jag bollar upp de orden till dig, vilka associationer får du då? Ja, konservativ är ju ett ord som man kan tolka på ett par olika sätt. Dels så kan man ju tänka sig förändringsobenägen. Alltså att man vill att det ska vara som det alltid har varit. Det andra sättet som jag ser som... Det handlar mer om att liksom bygga på det som har visat sig fungera. Och tänka efter noggrant innan man tar nästa steg som innebär en förändring. Bygg på det som funkar, pröva det gärna fram. Men satsa inte allt på ett steg som är allt för djärvt, utan pröva fram. Och det där gäller ju inte minst i politiken. Att de beslut som vi fattar i regering eller riksdag är ju sådana som påverkar människor väldigt mycket. Och då gäller det att ha ett visst mått av eftertänksamhet, annars blir det gärna fel. Göran, ni pratar ju ofta om kristna värderingar i Kristdemokraterna och alla likas värde. Ändå så valde du att inte gå med i Pride-paraden i tåget där. Varför inte det? Därför att jag som politiker tycker att min roll är att ha bra underlag, vara med och fatta beslut. Men demonstrera, det är ju någonting som jag tycker att andra gör. Jag sitter i maktposition och det är inte riktigt min sak att göra. Ser du det mer som en demonstration alltså? Det är ju en politisk yttring, så att säga. Det är mer än så, men det är ju själva grunden. Men om de som sitter och tittar på det tolkar åt andra hållet att alla partiledarna gick utom Åkesson, för han var inte inbjuden, och du, då kanske någon tolkar det som att det är en demonstration att inte gå. Vad skulle du vilja säga då? Ja, alltså det sker ju varje dag mängder av olika aktiviteter i landet som jag kan avslöja att jag inte är med på alla. Utan det handlar ju om att använda den tid som man har på ett sådant sätt så att man i första hand kan utföra de uppgifter som man har. Och jag har under ett antal år lånat några fina uppdrag som partiledare, som socialminister, och det är det som jag är koncentrerad på. Och sen kommer det alltid att finnas synpunkter att man borde vara på det ena och det andra. Men det får jag ta helt enkelt.
Vi lever i en ganska okonservativ tid då, tänker jag, med diverse olika konstellationer inom familjen till exempel. Mm. Tycker du att man kan vara en bra ensamstående förälder? Absolut. Mm. Och familjer ser ju olika ut. Jag menar, familjer, alltså vi vet att 87% av barnen växer upp tillsammans med båda sina biologiska föräldrar. Det är trots allt det absolut vanligaste. Men då finns det en del som tror att vi kristdemokrater då på något sätt skulle se ner eller se annorlunda på familjer som ser annorlunda ut. Men familjer ser ut så att det kan vara två fäder, det kan vara två mammor, det kan vara eller en ensam förälder. Eller nya konstellationer som uppkommer. Och så är det ju bara. Men ni har ju röstat nej till fler än två vårdnadshavare. Ja. Varför det? Ja, därför att sätter man barn till världen så har man ett ansvar. Och det är ju inte så att ansvaret blir tydligare om man delar det på flera. Utan är man förälder så är man förälder. Det är ett ansvar som man har och har livet ut. Och det ska ligga väldigt tydligt på de som är föräldrar. Jag försöker tolka det. Ja, som jag resonerar nu, och kanske även någon annan, det är att kan inte barn ha mer än två föräldrar då alltså? Jo då, absolut. Men om vi börjar i biologin så är det ju så att i regel har man två föräldrar. Ska vi behöva gå igenom där det här? Där är vi eniga. Ja, bra. Och med det faktum att man sätter föräldrar till, eller barn till världen så följer ett ansvar. Ja. Alltså, föräldrar har aldrig rätt till barn, men barn har alltid rätt till sina föräldrar. Och vi ska ta hand om det. Sen uppstår saker och ting. Det kan vara att en förälder avlider. Det kan vara att föräldrar inte kommer överens och går skilda vägar. Det uppstår nya konstellationer och med det följer naturligtvis ett ansvar. Men det är så, är jag pappa till ett barn så följer med det ett ansvar. Och sen kan fler vara med och dela om det. Men just när det gäller vårdnadshavare så är det så att väldigt mycket av vår lagstiftning vilar på att vi som föräldrar har ett ansvar för våra barn. Och det ansvaret kan vi aldrig krypa undan. Tycker du sitter i generna, föräldraskap? Ja, det gör det ju i någon mening. Biologiskt så gör det ju faktiskt det, ja. Vi nöjer oss där och kopplar in våra tittare som sitter många och kollar på just den här delen av Nyhetsmorgon som har rätten att ställa frågor också. Vad gör han nu? Ja, eftersom jag jobbar som tandläkare och jobbar också även som verksamhetschef på en folktandvård så undrar jag, det är ju allt fler och fler som tycker att det blir dyrt att gå till tandläkaren. Och vi ser ju att tandstatusen blir allt sämre hos de yngre. Vad tänker du göra åt det? Räknas inte munhålan till kroppen? Mm. Bra och viktig fråga. Mm. Jag ska säga först att vi har under våra år i regeringsställning gjort en jättestor tandvårdsreform som gör att du och jag har rätt till en, bildligt talat nu, en tandvårdscheck som gör att vi får 150 kronor om året för att det här ska stimulera till att gå till tandläkaren hyggligt regelbundet. Är man under 30 år så får man 300 kronor per år för att kunna göra det här. Därutöver så betalar ju det offentliga tandvård. Alltså när man har betalat själv de första 3000 kronorna så följer sen en trappa som gör att kostnader över 15 000 kronor, det betalar jag själv bara 15%. Så att vi har ett väldigt bra subventionssystem. Men två saker som är bekymmer. Det ena är att människor vet inte om vilket generöst system vi har. Och avhåller sig från att gå till tandläkaren av rädsla för kostnader. Så man tar inte ens reda på hur det ser ut. Det är det ena. Man vet inte hur det ser ut. Och det andra är att för en del så är också 3000 kronor väldigt mycket pengar. Och det blir en tröskel för att gå till tandläkaren. Vi har fri tandvård upp till 19 år i Sverige. Alla barn har gratis tandvård upp till 19 år. Men när man har blivit 19 år så tappar man det här. Alltså man har inte haft hål kanske på många år. Och så tänker man, hur viktigt är det där att jag går där? Jag kan skjuta på det där ett tag. Och så går åren och så plötsligt så borde man ha varit hos tandläkaren. Så att vad vi gör nu det är att vi ser över den här trappan. Är den smart konstruerad, behöver vi informera bättre. Göran Hägglund, när vi ändå talar om kroppen, Sverige har ju lägst antal vårdplatser i hela västvärlden. Vad tycker du att det är ett mått på? Dels att vi har en vård som har gjort fantastiska framsteg. Alltså om vi tänker så här att förr i världen så gjorde vi jättemånga magsårsoperationer. Alltså människor fick magsår, man låg inne på sjukhus kanske 3 nätter eller så efter en magsårsoperation.
Nu får man en medicin istället som gör att man inte behöver ligga på sjukhus. Den som genomgick en knäoperation kanske tidigare låg på sjukhuset en eller två nätter. Idag så åker man in och gör titthålskirurgi och skickas hem igen. Och det är färdigt. Det är alldeles fantastisk utveckling. Men det är ett bekymmer att, som drabbar inte minst äldre. Att ibland så kommer man inte in på sjukhuset för att det är fullt. Eller man blir, som det heter, utlokaliserad. Får ligga på fel typ av avdelning för att det inte finns tillräckligt med platser på rätt avdelning. Vi behöver fler på sina håll, alltså vårdplatser. Jag använder ordet magsår som övergång till ett kort sista svar för att sy ihop det. Vad skulle ge dig magsår om du vaknade den 15? Om vi får så mycket jobb så jag måste ringa runt till väldigt många nya ministrar. Men jag tar gärna den smällen om vi hjälps åt för att klara detta. Det var många år som politiker. Jag tyckte det var ett väl genomtänkt svar som sista svar. Snabb i huvudet. Tack så mycket för att du kom. Stort tack. Trevlig spis.